Yeah, Kartellen 2008. Fäbo kinesen. Aha. Jag är så trött på det jag upplever. Försöker bygga upp någonting för min familj och mina bröder, men folk ingen vet. Fan ingen koll, mannen knackar på min dörr. Vill fan inte öppna, kan vara en informatör. Paranoid känns som aina köpt alla. För de vill se oss 100 gubbar falla. Horunga aina, de spelar oss mot varann och räknar kallt med att vi ska ge namn. Ey vad fan, är kampen värt det här? Ibland undrar man, det är sant jag svär. Tänker aldrig sälja min själ till aina och på andra soldaters misär var gott. Fundera hårt på att lägga ner brott. Det är fan inte vad det var, jag känner mig loss. Gatan har blivit orättvis. Ska man lyckas när man sålt sig till en horhungrig gris. Betala blod och svett för att komma hit. Kommer behålla min heder, även om det innebär ett liv som bandit. Ni som ser sånt här aldrig händer. Sånt inte kvällspressen nämner. Mitt hjärta kallt som december 2008 i Sverige, vad händer? Det finns gangsters på båda sidor, men de har bara och båda de lider. Kastet ökar, svårare tider. Fuck the world, vi står här. Från gamla skolan kompis vi mot polisen. Lärde mig skiten, vi kallar dem grisen. Man kliver in för att tjäna 1 miljon, men på andra sidan är misslyckad kriminell. Jobbar med aina på en brottsprovokation och vill inget annat än att skicka en till en cell. Om du är från vaken och agera, kommer fucking Olivia Gren och plantera. Den undanhåller hjälpande bevis som kan få soldat fri. Ta namn för ett taliban, jag använder som falska vittnesberättelsen. Skickar iväg kinesen på livstidsfängelse. Inga bevis, ingen straff, enkel matematik. Men de fitterna gör vad de vill idag. Fråga Karin Götblad som fick jobb över en hel Stockholms region genom att manipulera brottsstatistik på Gotland via brottsprovokation. Ni som säger sånt här aldrig händer. Sånt inte kvällspressen nämner. Mitt hjärta kallt som december 2008 i Sverige, vad händer? Det finns gangsters på båda sidor, men de har bara och båda de lider. Kastet ökar, svårare tider. Fuck the world, vi står här. Kommer aldrig lägga ner, kommer aldrig upp. Köra vine, informatörer tills mitt liv är slut. Kartellen, vi kommer fortsätta kriga. Det får kosta vad det kostar, mannen, de får inte vinna. Även om vi får betala med nöd, kommer aldrig lägga mig för en fiend eller guldvän. Kampen fortsätter som ni förstår, även om kartellen får betala med massor. Kartellen lägger ner, värsta jag hört. Vi passar en och guldböga ända tills vi dör. Fittet snackar om sånt de aldrig rört. Färsking lyssna och lär det, så här vi kör. Lär er av det här, är det räcker med. Ska bassen guds, jävla baj och gurrat kör upp. Kartellen och vi kung i orten, för vi klipper guldbögar och pissar på horungens snygga. Som säger sånt här aldrig händer. Sånt inte kvällspressen nämner. Mitt hjärta kallt som december 2008 i Sverige, vad händer? Det finns gangsters på båda sidor. Na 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 na. Na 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 na. Yeah.